Man kan ju tycka att de här företagen har en ganska förenklad bild eller en väldigt fyrkantig bild av hur språket fungerar. Välkommen till Språktidningens podd. Vem har egentligen makten över språket? Vem bestämmer vilka ord som tas med i ordlistor och ordböcker? Och hur ska vi se på när synen på vad som är ett varumärke och vad som är ett ord kolliderar? I det här avsnittet av Språktidningens podd så ska vi prata om krocken mellan allmänspråk och varumärken, mellan ordböcker och varumärkesinnehavare och mellan språkutveckling och juridik. Jag heter Anders Svensson och jag är chefredaktör för Språktidningen och jag är också ansvarig utgivare för den här podden. Dagens gäst är Lena Lindpalitski. Välkommen. Tack så mycket. Lena, du är ju chef för Språkrådet. Numera. Du var ju länge återkommande gäst i vår podd. Nu är det ett tag sedan du var med. Så det känns ju, på ett sätt tycker jag att det känns lite särskilt fint att du är med just nu. För du var ju gäst i det allra första poddavsnittet som vi spelade in. För jag tror sådär 5 år sedan. När oj, är det så länge sedan? Det är så länge sedan och lite lätt förutsägbart så, för vad som komma skulle så pratade vi om det, dem och dem i det avsnittet. Mm, har vi gjort några gånger. Det har vi gjort några gånger. Och nu så är det lite någon slags ny premiär här också skulle man kunna säga. För att det här är första gången som vi spelar in i vår tjusiga nya poddstudio. Så att du får äran och vara med i den. Jag känner mig hedrad. Och jag ska inte tönta loss totalt här. Men bara för att visa hur fräsig den här är. Jag har inte riktigt fattat hur man liksom gör den här typen av ljudeffekter på alla möjliga sätten. Men det kommer funka ungefär så här. Att när jag säger någonting så kommer det låta så här. Och sen om du säger någonting, då blir det lite mer så här. Men, kom igen. Ja, jag trodde du skulle trycka på något typ av buarop. Ja, jag hittade inte den knappen. Men så har vi den här också. Där man kan liksom... har jag tramsat nog nu? Ja, nu räcker det. Det där var en ledande fråga. Mm. Ja. I det nya numret av Språktidningen då, som är nummer 3/2024 och kommer till prenumeranter i dagarna och finns i butik den 16 april, så skriver jag om olika twister och meningsskiljaktigheter då som uppstår när varumärkesord tas med i ordböcker och andra typer av ordlistor. Och den här granskningen den kan man också läsa på vår webb, språktidningen.se. Och den handlar ju då om hur bland annat då Svenska Akademin har hanterat den här typen av frågor från 50-talet och framåt och några av de första såna här varumärkesorden som först var med i en ordlista men sen ströks. Det var liksom sånt som vademekum, galon och plexiglas. De här tas ju med som så att säga vanliga substantiv i de här ordböckerna, men där varumärkesinnehavare tycker att det här är någonting annat. Alltså vad skulle du säga, vad är det som krockar här egentligen? Ja, men det här är ju ord som har vandrat. De har ju varit varumärken från början och varumärkesskyddade ofta. Och sen så har de blivit allmänspråkliga till att betyda galon är ju idag ett slags tyg och inte bara ett varumärke. Jag vet inte ens, finns varumärket kvar? Galon? Jag är lite osäker på det, jag tror inte det. Ja, precis på samma sätt som Jeep har blivit en typ av bil. Och då har ju orden devalverats så att de inte längre är enbart varumärken utan att de är allmänspråkliga ord som används för alla sorters Jeepar, inte bara de av märket Jeep. Du arbetade ju som språkvårdare på Språkrådet 2013 när Google hörde av sig och hade synpunkter på att ogoogelbar fanns på 2012 års nyordslista. Ett tag innan du började sen som chef på Språkrådet så hörde Lego av sig, eller deras juridiska ombud, och då hade de reagerat på att just Lego fanns upptaget som ett substantiv i Lexin, ett lexikon som då Institutet för språk och folkminnen där, som Språkrådet är en del av, ger ut. Och i båda de här fallen så valde man till sist då att stryka de här två orden. Det här var ju lite före din tid, men tror du att du hade fattat samma beslut om du hade varit inblandad? Ja, det tror jag. Absolut. Både när det gäller ogoogelbar och Lego. Och jag var ju med där 2013.
2017 när de hörde av sig. Och det var liksom första gången jag fick känna den där kraften i att liksom höra av sig jurister med otroligt hotfull ton. Och det är kort om tid och de kräver saker och annars blir det väldiga konsekvenser och så. Och diskussionerna då var ju att man tyckte att ja, men det är klart att de har liksom fel. Alltså vi använder ju ordet googla även om andra sökmotorer, för det var det handlade om, att de ville skriva in att det handlade om sökmotorn Google. Och vi använde ju det, för det visste vi, för det hade vi undersökt och vi visste hur bruket såg ut. Så rent språkligt hade de ju fel. Men det står ju mot varumärkeslagen, så det är ju en typ av målkonflikt eller olika intressen som möts. Men det som hände då var ju att vi beslutade att vi skulle ta bort det i ordlistan, för det var ju inte, nyordslistan står och faller ju inte med att ordet ogooglebar fanns med på den. Och jag tror att det var rätt beslut, därför att det blev ju en diskussion och det väckte ju intresse även utanför Sveriges gränser. Så vi fick ju en möjlighet att prata om hur språket funkar och just den här krocken mellan varumärken och allmänspråk och så. Så att jag tror att det var snarare vi som vann på det än Google. Ja, man fick ju lite känslan av att det här gjorde väl, Google hade väl vid det här tillfället, tror jag, lite svårt att leva upp till deras liksom motto, eller vad det är som är don't be evil. Och här kändes det ju som att man gav sig på med den här avsevärda kraften då. Ja, men det var lite David och Goliat. Och men det kändes väl som det var en tid när språkrådet fick ganska mycket sympati. Just att det skrevs väldigt mycket om det här i tidningarna. Det debatterades på olika sätt. Och som du sa här, det blev en nyhet även ganska långt utanför Sveriges gränser. Sen så hade vi då lite i tysthet. Det har ju inte rapporterats förrän vi berättade i den här granskningen i språktidningen om att Lego försvann för ett drygt år sedan. Men det var också ett rimligt beslut att stryka det ordet, tycker du? Ja, men det tycker jag. Man ska ju veta vad Lexina är för typ av ordbok. Det är ju en ordbok som vänder sig till invandrare som håller på att lära sig svenska. Och det är ett ganska begränsat ordförråd. Det är ett liksom hårt kurerat urval av basord i svenskan som finns med, som då översätts till olika språk. Och då är ju inte Lego ett jättecentralt ord. Det är ju inte en ordlista heller som står och faller med att ordet Lego finns med. Sen är det såklart bra för många som kommer till Sverige att man vet vad Lego är för någonting. Och man kanske har barn som går i förskolan och kommer hem och pratar om Lego, så kan det vara bra att slå upp det. Men så viktigt är det ju inte, så att man tar strid mot de här företagens liksom jurister. När man sitter på en myndighet så här. Och även om då jag vet att ni på myndigheten har en jurist, men ni har inte liksom några jätteresurser, kan jag tänka mig, för den här typen av ärenden. Är det enklaste att göra att lägga sig lite platt, om man ska formulera det så? Ja, det är klart att det är enklast. Men det betyder ju inte, man kan ju tänka att det är att bara lägga sig platt. Men jag skulle säga att de stora förlorarna på det är ju egentligen företagen. Det är det som är så ironiskt. Därför att jag skulle säga att de här företagen vinner ju på att ha med orden i ordböckerna. För då blir ju deras varumärken mer kända och man erkänner dem också som att ja, men det här är det företaget som har satt namn på hela den här kategorin av varor eller vad det nu handlar om. Så att de förlorar ju på att man tar bort orden ur ordböckerna. Så att det, ja, man kan säga att man lägger sig platt. Men jag skulle säga att det betyder ju inte att det är vi som är förlorare. Skulle du gå så långt och säga att en varumärkesinnehavare ändå kan då med hjälp av lite juridiska påtryckningar eller påstötningar kan ändå då lite påverka vilka ord som i det här fallet finns med i ett lexikon? Alltså, är det ett hot mot allmänspråket eller mot det fria ordet? Eller skulle du gå så långt? Nej, det skulle jag faktiskt inte riktigt säga. Alltså det är ju väldigt, väldigt sällan den här typen av ord som det rör sig om är så pass centrala för språket. En ordlista eller en ordbok är ju alltid ett urval av ord. Det är ju inte så att det finns inte någon ordlista i världen som är heltäckande, utan det är ju verkligen ett urval. Och man väljer ju hela tiden utifrån olika kriterier. Och att då få med just de här orden är inte liksom jättecentralt. Jag har väldigt svårt att hitta något exempel som skulle vara så centralt för språket. Så att det är ett stort hot att det inte skulle finnas med i en ordlista. Och det är ju inte så att det inte går att ta reda på vad det är. Bara för att det inte finns med i ordlistan. Då kan du ju googla eller söka på vilken annan sökmotor du vill.
Mm, exakt så. Nej, men jag har funderat just när jag har jobbat med den här artikeln. Så, och det är klart att många av de här orden är ju hyggligt vanliga substantiv. Men det är ju inte som vatten eller frukost eller fotboll eller vad det nu kan vara. Utan det här är ju ord som är lite mer sällsynta än så. Men ogoogelbar, när man kollar det, det är ju inte riktigt ett ord som även om det då var med på 2012 års nyordslista, det är inte riktigt ett ord som lever i svenskan idag. Det används nästan bara nu om man blickar tillbaka till just den nyordslistan och den här konflikten, eller vad man ska säga, som fanns då. I alla fall i skrift kanske. Ja, i alla fall i skrift. Det är precis. Vi det är vet. Det vi vet någonting om. Men jag tänker att det inte är ett ord som är jättevanligt i skrift, men som man kanske använder i tal. Så skulle det kunna vara. Mm. Men däremot så är ju, som vi var inne på här, verbet googla är ju väldigt vanligt. Det hittar vi också till exempel i Svenska Akademins ordlista. Och till skillnad från vad då Google tycker, så precis som när man googlade på detta 2012, så när man googlar på detta 2024, så ser man också att det är ganska många som i olika sammanhang på nätet, man berättar att man googlar på någonting, men man använder en annan, av något skäl, en annan sökmotor. Och det här är ju inte en användning som Google förstås då genom årtiondena har jublat åt. Men vad säger det om hur stor makt ett företag egentligen kan ha över allmänspråket? Alltså, de kan ju ha makt på det sättet att de kan utöva påtryckningar så att ordboksredaktionen tar bort ord. Den makten har de ju. Och det är ju också, där har de ju makt för att lagen ser ut som den gör. Men de har ju ingen makt i hur vi använder språket i vardags. Hur människor pratar, eller hur man skriver i det privata, eller ens om du skriver en tidningstext eller någonting sånt. Så på det sättet har de ju väldigt liten makt. Och där jobbar ju också tiden med språkbrukarna. Till slut så glömmer man ju ofta att det har varit ett varumärke. Jag vet inte hur många som tänker på att ordet termos var ett varumärke från början, eller vet om det. Eller tänker på att Jeep eller galon har varit det. Ofta kan man ju bli lite förvånad med de här äldre orden, att det faktiskt startade som varumärken. Men då finns det ju ändå någon slags skillnad här, när det finns en tydlig utgivare, till exempel av en ordbok eller ett lexikon. Då kan man som varumärkesinnehavare ha ett visst inflytande då. Men i det vi går omkring och säger till vardags, då... Där är vi fria, där är ordet fritt. Ja. Mm. Jag kan väl berätta, jag tycker ju att de ska ha all cred för att de ställde upp på en intervju. Nej, men för jag har ju hört av mig till väldigt många, det har ju funnits en hel del, eller jag har liksom luskat reda på ganska mycket sådana här varumärkesdisputer som vi har haft de senaste årtiondena. Det här är ju inget ämne som egentligen någon vill prata om. Varför tror du att det är så? Varför är det så känsligt att prata om? Ja, men jag tror att det har lite olika förklaringar. Jag tror från varumärkesinnehavarnas sida så tror jag att det här signalerar ändå någonting. Att det här varumärket kanske faktiskt håller på att degenerera. Att det håller på att förlora sin särskiljningsförmåga. Att det kanske har blivit, ja, nu skulle inte Lego hålla med. Men att Lego har ju till exempel blivit, ja, men kanske lite det allmänna ordet för en viss typ av byggklossar som är en leksak. Så, eller liksom, ja. Så att dels så kan det ju signalera någonting sånt. Men sen så tror jag också att det är det här att det känns ju som att, ja, när Google vände sig mot språkrådet där 2013, så fick man ganska mycket, ganska tråkig publicitet. Och jag tror också att det finns en liten rädsla för att om vi gör det här offentligt, så det kan uppfattas som att, ja, men nu slår vi väldigt hårt mot en ordbok. Och där sitter några redaktörer som man vet att inte har kanske samma typ av ekonomiska eller juridiska uppbackning. Och som egentligen bara, så att säga, försöker göra ordlistor eller ordböcker så gott de kan. Och de har inga som helst heller då förstås. Man har ingen ekonomisk vinning av att lista ett ord som Lego eller googla i en ordbok. Det finns inte alls den typen av intressen. Det är ju en annan sak om jag skulle säga, ställa mig på Sergels torg och sälja piratkopierat Lego och säga att det här är äkta och då kan jag ta ut ett högre pris. Det är ju en annan sak. Då har jag ett ekonomiskt incitament. Ja, men det är ju det som blir så konstigt när man vänder sig. För man förstår ju att varumärkeslagen finns för att inget annat företag ska tillverka samma sak, och så kallar man det för Lego. Det förlorar ju Lego
på förstås. Men det är ju inte samma sak som att lista ordet i en ordbok. Och det är ju det som blir så knäppt i de här diskussionerna. Eller som man som språkvetare då tycker att de här företagen kanske borde förstå att det inte är samma sak. Och sen ser ju lagen ut som den gör. Men det är ju verkligen, jag tror att man skulle tjäna på någon typ av tydlighet. Egentligen skulle man ju önska att det blev något rättsfall mot en ordbok. Bara för att se, så här, kan man reda ut den här saken ordentligt? Hur ska ordboksredaktioner hantera det? Nu kan man se i den här texten som du har skrivit just hur Svenska Akademin har hanterat det här i sina ordböcker och att det är liksom svårt för det också svänger lite över tid hur på de här företagen och hur angelägna de är och det är också olika mellan olika företag och så har man hanterat det på lite olika sätt över tid och lite olika mellan olika företag. På något sätt skulle man ju vilja se någon typ av rekommendation på hur man faktiskt ska göra. Någon typ av kompromisslösning så att det blir bra både för företagen och för ordböckerna. Ja, för det är väl där kan jag tänka mig det skaver lite att de här kraven som då varumärkesinnehavarna brukar komma med. Ett alternativ är ju förstås att helt enkelt bara stryka ordet. Men det kan ju vara tråkigt och dåligt av många olika skäl. Men man kräver ju ofta att det är saker och ting som ska skrivas med versaler och sådär, till exempel genomgående. Och det är ju inte riktigt ett sätt, hanterar man ju inte vanliga ord i ordböcker till exempel. Så att det gör ju att de här orden skulle sticka ut väldigt mycket om man skulle tillmötesgå de här kraven. Och det skulle vara lite problematiskt för man skulle i vissa fall då behöva gå emot sina egna skrivregler, rekommendationer. Ja, men det är ju det. Det blir ju också krock. Som vi på Språkrådet som ger ut svenska skrivregler till exempel, där skriver vi väldigt tydligt att i svenskan så rekommenderar vi att man har stor bokstav i början av ordet på ett ord som IKEA eller så. Trots att IKEA själva skriver det enbart med versaler. Eller att vi skriver iPhone med stort I och litet P trots att de inte gör det själva. Och så. Så att det är ju väldigt tydliga rekommendationer och att då behöva gå emot det i egna produkter eller som i Svenska Akademins produkter. Det blir ju väldigt knasigt, det sänder ju väldigt konstiga signaler. Men som sagt, jag tycker ju att Legos juridiska representanter här i Sverige ska ha då, som sagt, en klapp på axeln för att de ställde upp på en intervju. För som sagt, i princip alla andra varumärkesinnehavare eller deras företrädare har ju bara tackat nej och vill inte prata om detta offentligt. Men jag tyckte också att det var lite intressant för att i den här texten så skriver jag förstås när jag skriver om varumärket Lego så skriver jag det med ett versalt L och sen så följs det av gemener. Och när jag skriver om ordboksordet Lego, då skriver jag det gement för det är så att säga ordboksordet. Och de fick ju kolla på den här texten, citatkoll så. Så någonting som jag fick tillbaka, det var ju att de tyckte förstås att jag skulle skriva Lego med versaler hela vägen. Alltså genomgående versaler? Ja, ja men det är så varumärket ser ut. Mm. Och eftersom att jag då är, nu är det en tidskrift och jag är chefredaktör och ansvarig utgivare och det är inte så vi skriver i språktidningen. Och vi omfattas ju inte av varumärkeslagen på samma sätt som en till exempel då ordboksutgivare gör. Så att jag kan ju då respektfullt säga att noterar synpunkterna men vi kommer ändå skriva så här för det är så vi gör. Men en sak som är intressant, men som du tog upp här, det vore ju intressant om någon med lite muskler, man tänker sig kanske Svenska Akademin ändå. Det ska komma en ny upplaga av SAOL mot slutet av 2025 förhoppningsvis. Och då ska ju de ta fram ett mer enhetligt förhållningssätt när varumärkesrepresentanter hör av sig. Och det vore ju intressant om det faktiskt skulle leda fram till ett rättsfall där man liksom kanske lite tydligare skulle få någon slags, så här kan vi göra, så här kan vi inte göra. Ja, men i alla fall någon typ av förhandling med juristerna, att man kan komma fram till ett sätt att hantera det på. Det skulle ju vara gynnsamt för alla, tror jag. Jag tror det också, för som sagt det är ju, någonstans tänker jag mig ändå att även om man kan se det som ett hot mot varumärket så måste det ju också någonstans vara otroligt smickrande att om man har tillverkat en Jeep eller börjat uppfunnit Lego så att säga eller vad det nu är, den här typen av produkter som blir stilbildande för en hel kategori av produkter, då har man ju någonstans verkligen lyckats som företagare. Det är ju slutpunkten eller på att säga, det är väl höjdpunkten om man har lyckats med det. Då har man ju verkligen satt en standard.
En annan sak som vi var inne på här lite tidigare, jag pratade ju, eller nämnde ju lite om hur så att säga varumärkesinnehavare, varför jag tror att de kanske inte vill prata om det här. Men det är inte heller så att de som arbetar med ordböcker, ordlistor eller lexikon, att de riktigt jublar över att få prata om det här. Nej, men det är ju känsliga frågor. Eller hur? Ja, och jag tror kanske också att det är så här att det finns ju rätt mycket, eller rätt mycket, det är ju rätt mycket en definitionsfråga, men det finns ju en del varumärken i olika typer av ordlistor och lexikon. Och möjligen så tycker man att man befarar att ännu fler ska höra av sig, varumärkesföreträdare, om det blir mer diskussion om den här typen av frågor. Men sen är det väl förstås, tänker jag också så, ja, men om varför man inte gärna vill prata om det här. Någonstans, man är ju, håller jag på att säga, man är språkvetare och inte jurist i första hand. Nej, men absolut. Och det är klart att man vill inte ha fler såna här ärenden heller. Man vill inte att det ska höra av sig massa jurister. För det är klart att det är extremt tidskrävande att hålla på med. Och det stör ju ordboksarbetet, kan man ju tänka sig. Så det kan jag verkligen ha full förståelse för. Och det är ju kniviga frågor att hantera. Du lyssnar på Språktidningens podd. Om du inte redan läser Språktidningen så kan du testa 2 nummer av den tryckta tidningen för bara 99 kronor. Då går du in på språktidningen.se/99 för att pröva 2 nummer för 99 kronor. Alltså språktidningen.se/99 med siffror då. Du kan också testa 3 månader av digitala upplaga för bara 49 kronor. Då går du in på språktidningen.se/podd49, alltså språktidningen.se/podd49. Jag vill också passa på att tipsa om Språkforum fredagen den 15 november på Södra Teatern i Stockholm. Språkforum är Språktidningens årliga konferens med fokus på svenska språket i både tal och skrift. För dig som jobbar med eller är intresserad av språk så är det här en nyttig och underhållande heldag. I år möter du talare som bland andra Björn Ranelid, Sara Lövestam, Karin Milles, Louise Holmer och Ola Karlsson. Du bokar din biljett och läser mer om programmet till Språkforum på språktidningen.se/forum, alltså språktidningen.se/forum. Nu fortsätter poddavsnittet. Du är förstås då kanske inte helt neutral i det här sammanhanget. Du är dels språkvetare och jobbar nu mera på Språkrådet, har gjort det en sväng tidigare också. Men hur påverkas din bild av till exempel Google och Lego när de kommer med den här typen av påstötningar? Alltså, man kan ju tycka att de här företagen har en ganska förenklad bild, eller en väldigt fyrkantig bild av hur språket fungerar. För det är ju inte heller så att ordböckerna tar upp alla typer av varumärken, utan man har ju också sett att liksom undersöka om ett ord har blivit degenererat eller inte. Man kan ju till exempel titta på hur skrivs det nu för tiden, och då är det ju typiskt så att om det börjar skrivas med gemener, och framförallt genomgående gemener utan initial versal, då är det ett tecken på att det har blivit degenererat. Och likadant om man böjer orden och sätter dem i bestämd form och hanterar dem som vanliga substantiv, så är det också ett tecken. Så det, man gör ju också vissa tester för att kolla att det är så här, har det här verkligen blivit degenererat? Och sen så uppfattar ju vi språkvetare det på ett sätt som att det är så här, oj, det här har blivit liksom ett kategoriord för en typ av produkt eller så, fantastiskt. Medan då företagen tror att det är liksom degenererat i en annan betydelse, att det är typ som att nu kan man använda piratkopior eller så. Så det är ju någon typ av krock, och jag tror ju att vi språkvetare kanske inte vet tillräckligt mycket om varumärkesdegenerering, det ska jag villigt erkänna, och hur varumärkeslagen funkar och så vidare. Å andra sidan så fattar inte heller företagen eller deras jurister hur ord utvecklas och hur språket fungerar. Så det är ju en krock däremellan. Men en sak som jag undrar, det är att nu finns ju ordet googla med. Hur kom det sig? Alltså, kom det in efter att ogooglebar var tvungen att strykas? Och varför får man då skriva googla? Hörde inte juristerna av sig då? Har du grävt i det? Ja, googla kommer ju med första gången i SAOL 2015 då. Ja. Och det anges ju inte att Google är ett registrerat varumärke i då SAOL där från 2015. Nej, men det är det jag menar. Var liksom inte juristerna på redaktionen då? Hade de lärt sig någonting av den här striden om ogooglebar, eller?
Det vågar jag inte svara på. Jag har inte konkret lyckats på något sätt luska reda på om de har gjort det. Och då är det också så här ganska typiskt att i och med att det här är någonting, man vill inte gärna prata om det här. Svenska Akademin är ingen myndighet, så de lämnar inte ut några handlingar. Utan jag har ju ganska mycket fått liksom fått försöka gissa mig till var skulle man kunna hitta handlingar som behandlar den här typen av frågor, typ vissa myndigheter och sådär. En del ord har jag ju fått konkreta tips om. Den här artikeln började ju med att jag fick veta på omvägar, eller vad man ska säga, att man hade strukit Lego. Ja, det var väl mot slutet av, det var väl i höstas att man hade strukit det, både den digitala då, Svenska Akademins ordlista och Svenska ordbok. Och sen så har jag väl liksom på olika sätt lyckats nosa reda på fler fall, men som sagt, det här är inte riktigt någonting man får hjälp med att hitta. Så att jag har inte lyckats luska reda på något från Google i det här fallet, och det har inte varit någon som har pratat om det, att Googles jurister skulle ha hört av sig. Vi får leva i ovisshet där, men det där blir man ju nyfiken på, hur det kommer sig då att de kan skriva googla. Ja, men vi får ju kanske, och ordet finns ju för övrigt med i Svensk ordbok också då ju. Men möjligen så får vi kanske någon slags indikation på det när nästa upplaga av SOL då kommer om, säg, 1,5 år eller någonting i den stilen. Ja, vi får leva i nyfikenhet. Vi får leva i nyfikenhet. Det är ju bättre än att leva i, jag vet inte, vad är motsatsen till nyfikenhet? Det är döden. Det är döden. Och med detta glada budskap. Ska vi sluta där? Ja, vi kanske slutar där. Ja, det kan inte bli bättre än att vi pratar om döden. Men jag vill ha ett litet tillägg. Vilket är ditt favoritdegenererade varumärke? Oj, vilken bra och samtidigt svår fråga. Alltså, googla är ju förstås det jag använder mest, gissar jag. Men vilket är roligast? Vademecum kanske? Ja, jag hade inte en aning om att plexiglas hade varit ett varumärke, men det är ju... Nej, och inte galon heller. Nej. Min favorit är i alla fall termos. Det tycker jag är, för det är nästan ingen som vet att det har varit ett varumärke. Nej. Så det tycker jag är väldigt roligt. Och det är ju ett väldigt vardagligt ord som jättemånga använder. Det är ju alldeles oerhört vanligt. Jag tycker ju att keso tycker jag är lite kul degenererat. Nu kommer ju Arla som inte vill prata med mig. Nu kommer de ännu mindre vilja prata med mig. Men, det är också ett roligt lånord, för det kommer av spanska. Ja, men precis. Det är ju ett lite skojigt påhittat, det som då en gång var ett varumärke, men sen blev som en liksom produktkategori. Även om det då alltid fortfarande också är ett varumärke. Men som sagt, då har ju tillverkare som säljer liknande produkter fått hitta andra lösningar. Men keso tycker jag, ja men kul konstruktion på något sätt. Mm. Så att, ja, det får väl vara det. Så med döden och keso och termos i bagaget. Tack så mycket, Lena Lindpalitski. Tack så mycket. Och bara för att visa att det är inga, som det heter på utrikiska, hard feelings här. Otroligt. Ja, precis. Vad tekniken kan ge för någonting. Och tack till dig som lyssnat. Prenumerera gärna på Språktidningens podd i din poddspelare och följ oss i sociala medier så att du inte missar något avsnitt. Vi finns på Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn och Threads. Och tipsa också gärna dina språkintresserade vänner om Språktidningens podd. Tack så mycket och på återhörande.